hej på er. Sista mars är det idag. Och i den här filmen så är vi äntligen på väg på vår fem nätters resa. Och det blir På spåret för er som inte redan vet. Men ni som inte vet får gissa. Och varmt välkomna till Gullandullans äventyr. Det är jag, Åsa och Johanna och Zorro och Dora som åker i vår husbil som vi har valt att kalla Gullarullan. Jag är så glad och tacksam för kommentarer och för att ni följer med och för att ni prenumererar. Och ja, tacksam. Och våren är på väg. I alla fall i vår del av Sverige här på Öland. Men i den här filmen lämnar vi nu Öland. Då lämnar vi Borgholm för vårt femdagars äventyr som den här filmen ska handla om. Och snart kommer ledtråden till vart är vi på väg? Vart är vi på väg? Jag älskar att köpa saker som jag verkligen behöver, som till exempel Dunkin' Donuts. Annars så kan det vara. Ja. Nu kör vi över den 50-åriga damen och det är superdimmigt. Sol här på Öland och så kör vi in i dimman nu. Va? Kolla vilken dimma. Det var väl otroligt. Ja. Så dimmigt. Men det kanske börjar vi själv. Ja, vi får se när vi kommer till andra sidan. Man ser inte liksom högbrodelen ens framför sig. Nej. Det är så dimmigt. Vart är vi på väg egentligen? Ja, vart är vi på väg egentligen? Snart kommer 10 poängaren när vi har kommit över bro. In i dimman. Ska vi in och köpa en grej som vi behöver. Tralala. Tackar. Det var snällt. Hej. Vad har ni Dunkin' Donuts? Det är på fritidsavdelningen. Tack så mycket. Där borta var. Fritid. We have a free time now. For 6 whole days. Free time. Vad var det då? Här var en kylbox. Jo, ja. Det var inte den. Här ser den.
Jag ser den. Dunkin Donje! Oj, jag höll på att gå in i något där. Tju! Massa Dunkin Donje. Då så kanske det ska ingå vatten också när man köper en sån, eller? Vatten finns! Då ska vi se om det funkar då. Och ta vatten här i den här kranen. Dunkin Donje är ju ganska hög. Med sin, med all rätt. Det är ju bra att den är hög. Titta! Yippie! Oj då, det kanske inte blir fullt, men... Smart att man kunde lägga det ner sådär. Så. Man kan ju ta lite vatten och inte kanske fullt då, men... Ändå rätt så mycket. Tills... Ja, jag måste kunna böja bort den därifrån utan att det häller ut vattnet också. Gud, så fint. Jag älskar att köpa sånt här. Oj, nu rinner det ut lite där. Nu får vi stänga av. Nej, det går ju inte att stänga av. Så. Oj, nu kommer det ut lite vatten här. Vattenmissbruk här. Woho! Ja, men det gick ju bra. Då fick vi med oss lite vatten också. Nu blev det... Så mycket vatten blev det. Jag älskar Dunkin Donje redan. Vi blev bästa kompisar på en gång här. Så bra handtag att hålla i här också. Ja, vi väntar på Matte. Matte Johanna. Hon ska gå och köpa Dunkin Donje. Ja, då får ni spana under tiden. Medan Matte och Johanna är och köper Dunkin Donje. Ja, och ni vaktar och vaktar och vaktar. Ja. Ja, det är jättebra att ni kan vänta och vara tysta. Hon kommer ju snart. Jätteduktiga. Bra. Stolt över er nu. Duktiga. Jag vet att ni har superkoll. Ja, ni har superkoll. Det är ni. Bra bovar. Bra, ja, det går ju jättebra att vänta. Bra. Det är fint med tålamod. Ja. Ja, den som väntar på något. Vänta alltid för länge tycker ni. Ja, men nu är ni duktiga. Ja, jätteduktiga är ni nu. Titta på Dora som sitter där lugnt och gnäller lite. Men inte helt hysteriskt i alla fall. Gud så bra. Ja, nu kommer hon. De har varit duktiga. Har de varit duktiga? Ja, först var de jättegnälliga men sen kunde de faktiskt sitta och vänta lite. Jag gillar den här kan jag min kompis. Ja, men får vi ju filma den. Dunkin Donje. Ingick vatten också? Ja, ingick det vatten? Ja. Ja. Jag tog lite vatten. Ja, vad tog du det då? På toaletten. Oj, där sa du försöker gräva sig till dig. I kranen. Ja. Och nu har vi vatten till lunchen. Ja, men perfekt. Mm. Ja, och det har börjat regna också. Yay. Ja, nu ska du gå ut. Ja. Då ska vi se om vi kan ge hundarna lite vatten här, vår nya Dunkin Donje. Ja. Det är ett så roligt namn. Ja, det är jätteroligt namn. Kom det något på lilla Dunkin Donje? Det kommer. Perfekt. Yay. Det är något spärr, antar jag. Det är väl lämpligt. Allt tar längre tid än man tror med husbilen. Men vem har bråttom? Jag har bara druckit en kopp matcha te. Så nu måste vi köpa med oss något och äta lunch här. Antingen thai-mat eller falafel, men då är jag nog mer sugen på falafel faktiskt. Eller ska jag ta pad thai? Det är frågan. Vilket ska jag ta här? Falafel, al-sham eller thai-mat? Fast nu var jag så inkörd på pad thai. Så det kan nog få bli så. Ska se här då vilket det blir. Pad Mai Gai, 75 kronor. Så, då var det komma fram dricka och komma fram med lunchen då. Ja.
Fast det är inte kommit fram. Delmål. Delmål är det. Tack så mycket, skål. Tack så mycket och skål för delmålet. Vi kommer alltså öppna upp kansliet igen den 3 april. Välkommen till Hulta. Ja, men då är det väl öppet då. Sen blir det en liten promenad här vid Moasjön. Jag hade det här precis. Ja, vi ska gå promenad nu.
Ja, det var det. Verkligen. Här finns ju också små fikabord och stolar och under tak här. Det kan vara bra att veta. Där står en husbil också. Ja, det var ju. Här var det en tjej. Jag vill gå och kolla om toaletten är öppna då. Ja. Ja. Här är en liten slinga också. Som vi ska gå med hundarna nu. Får vi se hur lång den är. Det var ju ett trevligt litet stopp. Solen lyser med sin frånvaro, men vad gör det? Ut på sur aldrig tur. Ut på tur aldrig sur. Sniff, ja, det var spännande där i röset. Där står hon och väntar på oss. Här var det en liten väntplats, så det var bara, det var en väldigt kort runda. Men det var bra med en bensträckare faktiskt. Fick man både lite natur och fiskmåsar och uträttade behov. Jag tror inte det blir någon bad för Johanna här. Här har vi latrintömning. Det är ju perfekt. Ska vi se om den är öppen? Ja. Så latrintömning. Jag kan ju se hur den ser ut när jag ändå är här. Yes, latrintrömming. Och så varnar de för någon vildsvinssjukdom. Så finns det tre toaletter, varav en är handikapp. Jag brukar tycka att det är lite mer plats. Nej, handikapp var låst. Och där gick väl Johanna då in, eller? Nej. Och så. Alvesta ligger tydligen den här. Moasjön vid. Åsnens nationalpark på 1873 hektar. 75% består av vatten. Här kan man få känslan av vildmark och bokskog och skärgård och rikt växt och djurliv och trollberg och... Ja, spännande. Ja, det kanske det blir någon gång. Då vet vi det. Och nu är vi på väg 27. Fortfarande västerut. Och det är, vart är vi på väg? På spåret 6 poäng. Nära centrum finns kommunens aktivitetshus. Och det heter Krafthuset. Vart är vi på väg? Lämnar vi Bor som vi åkte förbi precis. Och det är lite regn och lite skymning på färden mot väst. Här var ju fint. Drömmingar eller Drömboden. Spricker det upp lite igen. Blir man så lycklig. Och vi är fortfarande i Småland. Ett stort landskap. Man kan tro att det är det största, men det är det faktiskt inte. Utan det är Lappland som är störst i Sverige. Googlade jag mig fram till. Och Öland är minst. Kanske kan bli ett litet kyrkbesök den här gången. Våxtorp kyrka har vi här till vänster. Det var fint med en rund basilika där. Väl en rolig rondell. Det ser nästan ut som, jag vet inte vad, en ubåt eller någonting. Med taggar på. Jag tycker det ser ut som en bläckfiskarm. Ja. High Chaparral, rakt fram. Är det vår destination, tror? Det visar sig.
Snart kommer 4-poängaren. Nu är det Nissan. Laga, vi ska laga. Nej, alltså, vi ska äta, ni ska äta, laga. Nej, nu hur var det nu då? Ni ska laga. Vi ska laga, ni ska äta. Eller är det tvärtom? Vem lagar maten? Vi eller ni? Vi ska äta, ni ska laga. Vi ska, äta, ni ska laga. Och nu var det ni, så då är det... Nissan. Är det lagan kvar då? Nej, lagan var ju först. Ja, var den först? Jaha. Alltså så svårt att lära mig. Här var det någonting. Flaggstänger i rondellen. Eller något. Alltså det är spännande med rondeller tycker jag. Rondellutsmyckning. Undrar när vi kom in i Västergötland. Och jag undrar varför det inte står några landskapsskyltar längs vägen. Varför står det bara län och alltså orter? Och kommun. Nej, kommun står va? Kommuner och län. Kanske regioner med, men varför står inte landskap då? Göteborg 12,8 mil stod det där. Ja, det är så fint med sjöarna här. Och vi närmar oss gränsen mellan Småland och Västergötland. Vi vet inte exakt var den är, men Rude ska tydligen ligga vid gränsen ungefär, så vi får väl se om vi åker förbi någon Rude när vi rullar in i Västergötland med Gullanrullan. Nu har jag roat mig med att kolla hur många landskap vi har varit i med Gullanrullan. Det är väl roligt på tur. Så av Sveriges 25 landskap har vi med Gullanrullan varit i 8. Och målet är ju att vi ska besöka alla 25, eller hur? Ja. Titta vad fint. Kroksjön är det här. Åh, så fint. Här är någon rastplats också vid Kroksjön. Och här också. Lastbilarna står här och krokar sig längs sjön. Åh, så fint. De har kroknat. Ja, och nu står det Rude. Ja, här står det Västra Götalands län, Tranemo kommun. Så nu är vi i Västergötland och då passar det ju bra att ta ledtråd. Vart är vi på väg? På spåret, 4 poäng. Landskapet är Västergötland då, som vi har sagt att vi precis har kommit in i. Och orten, destinationen som vi ska till är belägen 3,7 mil öster om Göteborg. Så då får ni fundera utan att googla. Det är små rådjur. Såg ni rådjuren? Ni 35 minuter på er. Eller det har ni inte förresten. För det är ju jag som har det. Det är ju vi som har det. Men då har ni tid till tills vi kommer fram i alla fall och fundera. Så nu kommer 2-poängaren. Vart är vi på väg? 2 poäng. I orten eller destinationen som vi ska till finns en 18-håls golfbana i herrgårdsmiljö. Och det är där vi ska stå. Så nu har ni fri gissning tills vi kommer fram. Nu kommer vi till Borås stad tydligen. Inte för att det är så mycket stad här, men vi börjar närma oss. Rund liten kärn där. Gud så fint. Det var någon lite rolig bro här på Viskan. Bron vid Viskan.
inte vår destination. Undrar om ni har gissat då vart vi är på väg. Vilka byar det var här. Det var lite annorlunda mot vad vi är van vid. Från platta Öland och skogrika Småland. Ja, nu börjar vi närma oss hörni. Har ni gissat då? Nu kommer vi till... Rätt svar är Bollebygd! Bollebygd! Och vi ska alltså stå på en golfbana som skulle vara öppet. Jag ringde och pratade med en kommun, en kvinna i kommunen, Therese, som hade hand om besöksnäringen. Och hon ringde genast och kollade där på den här Hulta Bollebygd golfbana. Där skulle vi kunna få stå över natten eftersom vi har en verkstadstid imorgon bitti. Så hoppas nu att vi inte har kommit fram för sent, för klockan är ju 6:30. Men här var ju jättefint. Kolla med lilla vattnet där bredvid och skymning och allt. Åh, så fint. Vad står det där? Sand och betong. Men det står ju Hulta golfklubb där. Vad står det där? 450 meter höger. Nu ska vi svänga höger. Ja, okej. Okay. Ja, man kanske får åka tillbaka då på något vis. Vad står det här? Hulta golfklubb, 1 kilometer. Hulta GK, något kräperi, eller vad stod det där? Hur ska vi inte in här vägen. Bland... Oj då, här var det någon skogsväg. Oj. Ja, vad är det där för något gult litet grejs i mojs? Vi ska inte upp på den. Uh-huh. Vad står det där på den där gröna? Det står det. Hulta golfklubb. Ja. Bollebygd. Och så står det ju en pil ner. Där kan det ju inte vara. Ja. Spännande. Spännande. Här är ju... Oj, här står ju massa redan. Gud, tänk om det är fullt. Tänk om det är fullt. Det behöver man inte boka. Nej, man behöver ju inte boka. Här är ju i alla fall en tydlig golfbana och en tydliga husbilar. Snälla, låt det inte vara fullt nu då. Då blir jag galen. Hulta golfklubb. Det här är en färist också. Men där borta kanske det är fler. Nej, här är det ju också platsen. Här, yes. Gud vad bra. Ja, bra. Ja, men då så. Då har vi kommit fram till vår destination. Då tar vi där tycker jag. 18 hålsbana med, vad sa du? Eller vi måste ju ta där, här var ingen plats. Nej, det verkar inte så. Här står det några. En husvagn och 2 husbilar. Ja, men vidare. Nu ska vi se, det är ju inte så rakt här. Nej, där är kanske är rakare. Ja. Bra kört, slingar! Tack, skor! Vänta. Gud, jag tyckte vi gled. Yes. Så, vi måste kolla det rakt först. Ja, den vanliga mätgrejen då. Det var rakt, slingan. Ja, vad härligt. Och så nice. Grattis! Nice. Vi är framme! Yes! Det är bättre än man trodde här. Alltså, på rakheten. Jävlar. Oj då. Ska den hit? Kanske. Tack för att ni har följt med oss på den här filmen till Bollebygds Hulta golfklubb. Jag vill också säga tack. Tack så mycket, fina sätt du nosar. Ja, och vi ses i nästa film. Då upptäcker vi den här golfklubben och fortsätter vår resa på väst. I Västergötland och Bohuslän och Halland. Yay! She makes me nervous.